Nej men tjenare och välkomna till ja, Poker Night 2. Mitt namn är Lace Dragon X och vem fan är jag då, kanske ni undrar. Ja, jag är bara en gamer på 20 år som gillar att spela allt från äventyr till strategi och gillar att underhålla mina människor. Jag har drivit en kanal som varit engelsk förut och denna kanalen är inriktad på er svenskar, så att jag är också från Sverige, så att fan, vi kör. Så att jag har spelat Poker Night 2 förut och ja, jag visste inte hur riktigt jag skulle få tillbaka mina achievements och sådär, men jag hittade ett program för det och jag fick lov att installera och ta bort alla mina sparade filer. Ja, för att om jag ska kunna göra en let's play på det här så vill vi inte att jag ska ha mina stats kvar. Så att ja, jag har spelat det här förut så jag har erfarenhet av det. Men poker, fan vad tråkigt det är, tänker ni. Nej, det är inte tråkigt. För att det här ska vara då Telltale Games och det finns lite karaktärer som ni kanske känner igen från det här. GLaDOS från Portal, det finns Claptrap från Borderlands 2 som vi också kommer att spela lite senare. Vi har Ash Williams från... vad heter det? The Darkness Team eller någonting. Vi har Brock Samson från The Venture Brothers. Det var en serie tror jag, vet inte om de har ett spel på det. Och vi har Sam and Max som också är en serie och även ett spel som de har gjort. Så jag tycker vi kör igång direkt. Om ni inte gillar det så kan ni backa ur då. Good luck, human. Good luck, Abba. Han säger det med sin jäkla dialekt, så fan. Okej, så vi kommer att börja på det inventory. Som betyder typ... ja, det inventory, jag vet inte. Men på svenska betyder väl det inventariet. Eller, ja, där man förvarar alla sina grejer. Det brukar vara väldigt vanligt ord i, ja, spel. Framförallt MMORPG. Där har vi en snubbe från The Walking Dead. Och där är också en snubbe från ett ganska känt Steam-spel. Och det där är nog från CS. Och där har vi Brock Samson från The Venture Brothers. Jag vet inte om ni känner igen honom, men han är ju rätt så badass. Oh, hey, it's you. All right. Come on, Luigi. Name Samson. Brock Samson. Ja, vi vet det. Vi pratar nyss om mig. Jävla hårding. Ah, Mr. Samson. I lost track of you for a moment. And you got the player. Splendid. Så, ja. Han som driver det här stället, han är en liten knubbis i badrock. Eller kavaj med en skärma satt på huvudet. Jävligt opassande faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, så har vi detta, detta spelare då. Kort som fan är han. Men det är ett så roligt spel och rätt så bra inriktat. Och jag kan inte klaga på, jag kan inte klaga på grafiken riktigt. För att det är ganska nytt det här spelet. Och Telltale Games har väl inte den senaste grafiken riktigt. Men ja, där har ni Moxie. Hon är den som kommer serva oss. Eller ja, ge oss drinkar och så. Man kan köpa drinkar till de här spelarna också i spelet, men man har fått lite mynt som det kallas. Och ja, men där har vi Sam som spelar på sin banjo. It's like my keister is being held aloft by the wings of tiny velvet angels. Men det säger. Och sen hans lilla kompis till kanin där, han är ju fan helt mördar galen. Ja, det passar väl. Ja. Som jag sa. Och jag känner igen rösten som har dubbat Brock Samson. Det är ju fan rösten till John i Family Guy. Så att, ja. Jävligt roligt. Claptrap, han är ju fan spelets höjdpunkt alltså. Och så gillar jag GLaDOS också, för hon brukar ju skämta. Just det, Claptrap sa ju alldeles nyss där att vems HDMI-port ska jag kyssa för att få lite... publicitet. jag förstår vad han menar, liksom. Skämtar. Och man fattar liksom ingenting. I alla fall en klapp som skämtar försöker han göra sig rolig, men det funkar inte i en pressad tillfälle.
Och ja, den sista spelen kommer vara Ash Williams då, som jag sa. Vi ska se nu vilket spel han är ifrån. Ja, det är något sånt här mörkt spel i alla fall. Han har någon bok som kallas för Necronomicon. Som innehåller typ en mörk besvärjelse. Deal me. Haha. Arm of Darkness. Han förstör sig riktigt glas, han har en robotarm. Om ni har sett på The Evil Dead så känner ni kanske igen karaktären lite mera. Ash Williams. En väldigt bra serie, jag vet inte om de har gjort ett spel liksom, för att nu har de gått över till Arm of Darkness. Här har vi dealen, GLaDOS. Ja, alla blir helt jäkla. Vad fan? The bad news is you all failed miserably. The good news is you appear to be evenly matched. Oh, ja. GLaDOS, ni kanske känner igen från Portal. De brukar köra statistik på liksom alla. Här är bara lite kort hur man spelar poker. Du får 5 kort på handen och ja, man spelar för pengar och allting. Ja. Och i Texas Hold'em så får man 2 kort och så ska man göra upp en hand och 5 kort, så att ja, ni kanske kan spelreglerna, så att ja, stora blind, små blind, så man ska typ samla par och 2 par och högt kort och så. Ja, lite kort bara om ni fattar vad poker var liksom, Texas Hold'em. Det finns ju liksom olika poker, så att i det här spelet kan du också spela Omaha, så att men det är inte jag så jäkla bra på, så att det kommer bli Texas Hold'em hela tiden. Och jag kommer och försöka spela seriöst. Jag kommer inte lägga några stora bets på något kort som inte jag tror kommer vinna. Så att vi kör direkt här. Vi har S och en dam i spader. Så att jag kommer faktiskt att höja budet till 1500. Ja, men det säger du. Var det först skrämmande för det blir brock. Och Clap kan man gå med i alla fall, så att ja, det är oss och Clap. Okej, du säger det du. Så att okej, när vi bettade där så ville alla lägga sig, så att vi skulle kanske ha väntat på det. Men i alla fall vi har Clap. Vi kan vinna pengar från honom i alla fall och alla blinds. Så vi har knäckt dam. Det enda vi behöver nu är en kung då, om vi ska ha stege. Så att ja, men jag lägger in en 1000 till och så får vi se om det hänger med. Alltså, så du vet inte vad ett stort bett är så här. Du vet inte vad spelare är du alltså. Okej, vi har 4, 5 och 6. Vi kan inte hoppas på att få en 2 eller 3 nu, för det är bara ett kort kvar. Så att vi behöver verkligen en kung om inte vi ska fuska på något sätt här. Jag lägger in 3000 och ser om Clapper går med på det. Yes! Ja, han la sig och då är det ju så att vi har bluffat oss till en... Ja, men titta! Achievementen funkar, så att vi vann den första hand och vi fick ett achievement. Så ja, jag använder ett program för att liksom rensa bort och ställa om alla achievements så att jag aldrig hade fått dem förut. Och så liksom tog jag bort mina sparade spel och allting. Så att ja, det verkar funka, jag kan låsa upp Archimelserna igen, så att men man ska inte använda det programmet för mycket, för man kan bli bannad. Det finns ju liksom alternativ att låsa upp alla Archimels, och har du aldrig spelat ett spel förut och liksom, ja, då kommer Steam och kolla upp det. Fan, den här ungen har ju alla Archimels och han har inte ens spelat en enda minut av det här spelet. Det kan fan inte stämma, vi måste banna han. Så att ja, jag kan ge programmet om ni liksom vill använda det för att liksom resetta alla achievements, men men annars, ja, så om ni lämnar en request på det i nere i kommentatorerna nere där man lämnar kommentarer, så att då kan jag lämna en länk till det eller göra en video så hur du använder det och så. Men vi kommer lägga oss här. Jag hade en 6 och en 3, så att oh jävlar. Vad fan gör du, GLaDOS? Skrämmer du livet ur med det här? Det är inget horror game. Are you upset? Upset? I think I'm in love. Excuse me. Ja, Captain är ju också en robot, så jag tror du ska ta chansen, GLaDOS. Du har ju fan varit ensam ett par år, du. Bara träffat människor. Eller ja, robotmänniskor, men
klättra på en liten kuk i så jag kan. Ja, det gör han. Fattar du inte? Åh, jävlar! Fan! Ska du... Oh, det blir fan sykt störd. Det har jag inte sett förut faktiskt, om jag ska vara ärlig. Titta här nu. Vi går ju miste om till där 6, 7, 8, 9 ändå. Vi behöver en typ... Ja, 10 eller 5 så hade vi fått steg där. Så att, ja. Om, inte, om vi får en 10 eller 5 nu blir jag jävligt där. Ja, en 6. Så att det hade varit minst ett par. Så att, ja, vi kastade bort en bra hand som man säger. Men jag visste inte att, man vet ju aldrig liksom, när det kommer sådana här bra kort ibland så vet man ju aldrig. Ja men åh, det kunde ha gått sådär. I alla fall så leder vi. Och jag ser att klättra på Ash kommer väl vara de som... Ja, någon av dem kommer förlora nu i alla fall. Någon av dem kommer att gå från det här bordet tomhänt. Så att jag vet inte. Jag tror på Claptrap. Han kommer nog att vinna den här potten. Oj. Okej, okay, han har en 10. Så att han har ju steg i alla fall. 6, 7, 8, 9, 10. Så att, ja. Claptrap har 100% chans att vinna. Ash har bara 7. Så att, det är väldigt bra när man lägger av in och så. Så man kan kolla liksom så att... Son of a... Bitch. The little robot has eller? A string. And så att, ja, jag hade väl haft samma jäkla straight som han hade haft, men han hade en 10 tror jag, just det, han hade en 10 ja. Och det var ju den 10 jag behövde för att kunna få den där straighten, så att hade jag spelat så hade ju Clapper vunnit över mig och då hade jag väl säkert förlorat en massa pengar, så ja, man ska spela smart helt enkelt. Sen efter den första turneringen så kommer man få lite så här. En utmaning, så att man ska uppfylla typ vinna en hand eller slå ut en spelare eller man ska få en straight eller tre, ja en triss eller någonting. Om man klarar alla de tre utmaningarna så får man chansen att tävla om en av de här spelarnas bonked item. När man har samlat typ Brocks, Claptrap, Ash och Sams, alla deras föremål, de har ett föremål var, så får man också tävla om GLaDOS föremål då. När man har gjort det så har man väl klarat spelet och det ultimata målet när Shima kan låsa upp är 1 miljon, att man har tjänat ihop 1 miljon. Alltså det kräver väl ett par turneringar, så att jag tror att jag i alla fall ska låsa upp alla föremål, för att gör du det så får du en massa items till Team Fortress 2 och Borderlands 2 som vi kommer att spela senare, så att det vore en bra start för oss. Jag tror jag ska lägga mig på den här handen också. En 2-7 ser ju inte direkt bra ut. Words to live by. Go. Ja, och de andra liksom, Sam däremot, han tycker inte om man ska lägga sig. Ja, han gör ju det, han vill att man ska lägga pengar. Ash brukar bluffa väldigt ofta när han har så lite pengar kvar. Och Brock, han spelar allvarligt och seriöst, det är väldigt sällan han bluffar. Claptrap, ja, Claptrap, han spelar nog seriöst. Men som sagt, köper du drinkar till de här så blir de ju så fulla så att de berättar historier om när de förlorar typ något krig eller någonting, så att ja, det hjälper dig att se igenom deras bluff. Sweet. Okej, Claptrap har 8 och 9 så att han har ett par just nu. Men ja, det kan ju komma en S eller kung till Ash här, så att nej, men jag tror på Claptrap. Ash, nu ska du åka ut, sin lille fan. Nej, det kom kungen. Jäklar. Det är ju bara tur. Ja, jag håller med dig, Claptrap. Fan, grabb annars. Ja, man har ju alternativet att liksom skippa till nästa hand, men... fan, jag vill så gärna se Ash liksom bara dra ut till bollet. Fan, en 7-2 igen. Ja, men nu har vi lagt ett stort blind här. Som ni vet, den vid sidan om dealen eller dealen eller den som har dealknappen själv är den som inte behöver lägga en blind, men alla andra ska typ lägga 800 och 1600. Någon ska lägga 400, där ser vi Sam då. Så att ja, precis. Han behöver bara lägga 400, vi ska lägga 800.
Någon kallar och den här kan jag göra och checka. Jag tänker inte höja mitt bud på det där. Två damer. Så att vi har ett par. Alla har ett par nu förresten. Och det beror på då. Om någon har en dam i sin hand så betyder det triss. Då är vi illa ute. Jag kommer väl att lägga mig snart om inte något. Sju eller två. I'll check. I bet. Nah. Kläppte upp din buse. Du ska betta du. Yeah. Raise. Och jag tror Sam bluffar där så att... Nej, klappar spela ärligt. Sam höjer och bluffar. I'm just a goofy talking dog. What would I know about combinatorial game theory? Ja, du kan så jävla mycket du din polis jävel. Polis på taget. Så att ja, Sam och Max de är lite så här poliser som jobbar med typ nästan vad som helst. Vad fan de kallas för frihetspoliser eller någonting. Ja, i alla fall. Sam tar potten och den där galna kaninen där. Samarbetar med han. Så ja, vill du inte att jag ska spela ett Sam och Max-spel någon gång så får ni lämna en request på det också. Det är liksom, jag spelar vad fan jag än vill så att... ja men jag vill... I think I'll stay out of this one. Jag vill ju liksom underhålla er så att bara det bästa du är gott nog. Ja men det här vet inte jag om det är det bästa men det är någonting. Jag måste ha någonting att börja med eller hur? Och det här spelet har ju typ nästan nyss kommit ut och jag nyss kommit tag i det. Ja men vi har en dam på hand så att vi kommer kolla. Det är ju bara 400 till som ska in. Nej det behövde jag inte det bästa. Så blindsen är ju 400-800 just nu men den kommer ju höjas hela tiden. Så varje gång Gladys dyker upp med sitt huvud och berättar någonting så att då kan man vara rädd för att blindsen kommer att höjas. Så vi har tre på hand, vi kan få 4, 3, 4, 5, 6. Då behöver vi en 7 också. Eller ja, vi kan få en dam på hand. Då får vi inte en dam på hand nu då kanske kan bluffa oss ur här då. För att vinna lite pengar från Brock och Sam här. Well, I don't usually bet this small, but I'm trying to lower. Jävlar, ska du betta Brock? Ja, men det är väl bra för dig, du som har så lite pengar kvar. Ja, och jag lägger mig av med hur du får den där jävla ögonen. Jäkla Brock. Hårding. Du skiter väl fan bajskorvar som är hårdare än Jupiter. Jupiter. Jag hade tänkt säga Elfetonus först. Jupiter, det är en hård planet. Ja, det kan jag tänka mig. This deck's gone colder than my ex-girlfriend. Ja, men om ni någonsin sett Venture Bros förr så vet ni att Brock är en jäkla tuffing alltså. Och ja, men när det kommer till kritan i det här spelet, Poker Night 2, så... varje gång jag menar allvar så liksom hyttar han med näven och visar tänderna. Han är ju fan som en jävla blodhund ju. Men vi har en 8 och 10 här, vilket... jag känner att det kan gå bra, så att vi kommer kala där också. Det gör ingenting om vi förlorar liksom bara lite pengar, för att vi kommer väl att ta in det. Och jävla Brock! Fan, går all in du? Vad jag har lärt mig senare, liksom... Vad jag har lärt mig från det här förut är att om han går all in Brock så har han typ ett par på hand redan. Så att... nej, jag lägger mig faktiskt. Jag vågar inte stå upp mot Brock. Ibland brukar han ju bluffa också då, men... Nej, oftast så spelar Brock seriöst så att man ska passa sig. Nu har vi en knäckton 4 i spader här i färg så att... Vi kan få färg, vi kan få stege, vi kan få par i knäckt där. What's going on with the toaster? Haha, klappen! Dubbsteppar han eller har han någon jävla bugg i systemet? Låter ju fan som en jävla motorbåt ju! Ja, men den där knappen åker ju ut också. Oj! Ja men, oj, fan det gjorde bara saker värre ju. Jävlar, lugna ner dig klappen! Fan, är det för fel på han? Aha. Okej. Okay. Ja men sådana där saker brukar hända ibland så det är därför det här pokerspelet är lite annorlunda och mer roligt så. Nej ja, men jag tror inte vi ska höja någonting utan vi kallar. Calling. Check.
så en knäckt. Fan också. Vi har en 10 däremot. 7, 8, 9. Ja, vi behöver en 8 och 9. Så ska vi ha 5 eller 6 också. För jag har en 4 på hand. Så att chansen är väl inte så där liten i alla fall. Men jag tror Claptrap har någonting. Fan, alltså, vi måste lägga oss hela tiden. Men 8000 är ju fan mycket pengar. Nej, jag vågar inte. Inte förrän jag har någon bra kort. Nej, men jag ska skippa här. Så att jag Claptrap vinner. Ska vi se, en kung och 8. Måste bara kolla på klockan här så inte jag sumpar bort allt för mycket tid. Ja, men vi har spelat typ 20 minuter bara så att vi kan nog kolla på ett tag till. Om turneringen tar mer än 40 minuter då, så att då avbryter jag, så får vi fortsätta en annan gång. Ja, men en kungen 8 känns bra. Det ska vi köra på. Det är ingen som har åkt ut än i alla fall och det är lite konstigt. När jag brukar spela förut så var det ju typ folk som åkte ut efter bara 5 minuter, så att ja, väldigt ovanligt. Kanske bara för att jag har startat om det här spelet. Inte har några stats eller inte har låst upp precis någonting. Kungen 8. Ja, vi ska väl lägga lite bättre i alla fall. Se om de hänger med så att vi får ännu mer pengar här. Vi har ju förlorat ganska mycket över tiden. Ja, men du klättrar. Nu får du fan ta och ge dig, hör du. Time for a strategic withdrawal. Ja, oh, bra det här. Följdar du om inte han tar någonting. Bluffmopp. Shh, I'm thinking. Sam. Maxen, när han tänker på det. Hamburg. Okej. Han kallar. Jag vet inte om vi ska kolla också. Ja, men jag fick göra lite avbytande där. Får se. Vi har kung 8. Klappträpp har lagt ett bud. Fan, han brukar ju vara så jävla seriös. Så att, nej. Ska folda. För att Klappträpp kommer bara lägga högre bud annars. Fan, hade haft 2 år nu hade det varit jävligt bra. De dök ju. Jävlar. Great day in the morning. Har Klappträpp knappt på. Ja, någon kommer ju åka ut nu i alla fall. Så att det är ju bra. Slipper jag ha ut dem. Okej, han hade 2 år. Så att Klappträpp på Triss här. Det är därför han går av. Så att ja, Sam kommer nog att åka ut. Det finns ju ingen större chans för han. Han har bara ett par 4. Om inte du skulle lycka för han har 4 nu. Nej. Asterisks. Asterisks. Ja. Oh, det kändes va? Sam. Polisen åker ut. Polis på ditt skadet Triss. The only thing better than winning is winning again. Ja, men jag har inte sett dig vinna förut, Klappträpp. Eller har du det? Ja, det har du. Fan. Han hade helt rätt. Så ja, när de har åkt ut så står det typ busted out här uppe. Så ja. Så att jag tror Sam och Max ska gå och ta sig en drink. Och vi spelar vidare. Okej, 4 och 2 år. Vi har ju lagt en liten blind här nu då, så vi får se om någon annan ska. Ja, Claptrap kommer med såklart. Han leder ju fan det här nu. Så att jag tror det kommer bli oss mot Claptrap i slutändan. Och jag vill gärna spela ut Ash här för att han brukar ju vara seriös och bluffa och skit. Så att, ja men, vi spelar. En 4 och 2. Så vi behöver typ en 3 och 5 här. 1, 2, 3, 4, 3 och 5. Jag skulle väl också gå med en. Nej, men vi behöver en 3 och 5 att säga. Upp till 6. It's true. It's driving me insane. Ja, men det, allting gör ju dig fan galen, Gladys. Du är ju galen själv. Du visar massa skräckbilder och. Fan. Okej, vi har en 5. Så att vi behöver bara en 3 nu. Och ja, vad fan ska vi säga? Ska vi våga eller ska vi inte våga? Men jag säger check och så får vi betta sen. Yes! Han lagde ingenting. Nej! Din lilla jävel. Okej, men YOLO, eller hur? Vi behöver en 3. Och ja, vi får hoppas att den kommer nu. Nej, men
Annars jävlar ligger vi dåligt till. Yes! Nej men fy fan, man måste ha tur ibland då. Så att, jepp, vi kommer betta rätt så stort här. Se om Claptrop kommer. Yeah! Nu kommer vi vinna stort, hörru. Han har en femmån kung. Aha, bara femmån bara. Det är jävligt lågt spelat det, Claptrop. Fan, nu går ju... Nu bettar ju för fan allting du har. Ja, men det kunde inte du veta, din jävla robot som inte känner någonting. Ja, men jag gillar dig, Claptrop. Bra spelat ändå. Vi kunde ju ha vunnit. Men nu är det vi som tar kapp oss här. Femmor och sexor, nej, jag kommer nog att lägga mig eftersom inte jag lagt någon blinds. Okej, femmor och sexor. Det såg inte bra ut det. Vi skippar till nästa hand helt enkelt. Och... Ja, men Ash åkte ut. Fy fan vad bra, nu är vi bara två kvar ju. If you need me, I'll be over at the bar hoping for a team in the pack. Men jag hoppas det här blir är över i på typ 10 minuter, annars får vi göra klart nästa gång. Ja men senare då är vi tillbaka, fick göra ett uppehåll där också. Det är ju väldigt svårt att spela när det kommer in folk och stör, eller hur? Vi måste hålla med om det. Det är ju föräldrar och syskon i alla fall. Ja, får se om det blir kanske blir något spelat imorgon också. Inte, förmodligen inte i helgen. Ja, nästa vecka blir det lite för mig själv i alla fall. Då kan man ju... Dubstep! What? You better get used to the sound, Grandpa, because the dub is the only music that survives the great digital event horizon of 2033! Yeah. Great, another reason Dubstep är den enda... Den enda genren inom musik som kommer att överleva 2023. Ja. Vi kommer betta. Sure, why not? Vi har ju åtta och kung här nu, så att vi får ta chansen helt enkelt och se om vi kan spela ut med. Okej, knäckt. I'm betting. Ja, du bettar du. Betta på du, din lille fan. Nej, men vi kallar. Någon gång får vi lov att göra det också. Här kommer en dam. Ja, men så det enda vi behöver nu är den, typ en kung då. Tio knäckt, dam, kung. Vad fan, skulle jag ha plats S också. Men jag tror vi ska bluffa han här lite grann. Well, this waiting is getting me a mite twitchy. Så där, ja. That's the way you're gonna play. Ja, jag kommer fan att spela så block. Bara acceptera alltså. Ja, men lägg dig nu för fan. Ball. Nej! Lille jävel. Jaha. Ja, så de ska se igenom min block här nu. Jack? Nej, för fan. Vi måste lägga någonting så de blir så skrämda så de skiter i brallan här. Ooh, impressive. But you want this spot? Go ahead. Nej! Take it. Aha. När han gör sådär, då betyder det allvar alltså. Han måste ju ha någonting. Nej, men vi kallar väl då. Vi har ju bara 3000 kvar. Och du hade 6 och 5. Yes. Eller? Nej, fan, han har ju kvar. Jävligt. Hopp, så nu ligger vi jävligt mycket under här. De har ju 61 och 34 000 var där liksom. Nej, nu får vi komma igen. Nej, det var dåligt av mig. Skulle ju aldrig ha lagt det. Ja, just det. Nu får jag lov att gå all in om jag ska vara med här. Här kan vi ju lika gärna göra ändå och få syn på den här turneringen någon gång. Det var första delen av den här Let's Playen. Så att, ja. Ja, men det lök upp en nia där. Fy fan vad bra. Kommer väl snart att avsluta i alla fall. Så att, vi ska köra ett litet tag till.
Ja, då är kungen uppe. Ja, vi kan ju inte lägga honom mer nu, men vi kan ju vinna på sidopotten i alla fall. Det är ju 26 000 där, så att... Han har 4-8. Ja, just det, vad betyder det då? 7-8-9-10 knäckt. Fan också. The player has a pair of nines. Mr. Samson has a flush. Han har ju färg och steg. No shame in losing to a superior opponent. Han kallar det för spanky. Fan, vill han spanka mig eller kommer och slå mig då? Jävla, jävla stor bög som sitter där i hörn. Right down the drain. As a consolation prize for not completely humiliating yourself in tonight's tournament, va? The owner has asked me to give you these complimentary inventory tokens. Oh, tokens. Ah, too bad, Jim. Så att ja, man får ju lite så här mynt man kan låsa upp saker med fast man inte har vunnit då. Och ja, nu ser jag att vi ligger på minus 20 000. De pengarna kommer vi få tillbaka någon gång. Så vi fick 20 000. Tokens för att vi hamnar på andra eller tredje plats tror jag. Så att tror inte vi kan låsa upp någonting, men här har vi ju en lista över alla saker man kan låsa upp. Borderlands kort. Och här har vi alla chips, kort och så har vi bord. Ja, så att ja, man ska köpa allt det här så kostar det 120 tokens. Och man vinner 100 tokens för varje gång man vinner en turnering. Så ja. Nästa gång kommer vi kika lite mer på bounties och vi kommer nog säkerligen att låsa upp lite grejer också. Det enda jag har låst upp i det här spåret är den här stora kulan här. Sen finns det ju också en... ja, den här är ju Brox då, som man vinner av han. Sen det här, kan gissa vem det är som har den, apan. Ja, det är Claptrap. En bok här, det är ju Ash. Och så har vi det här speciella... grejen här som ja, det skulle föreställa GLaDOS föremål. Det ska ligga någonting här också tror jag. Men jag vet inte vad det är än. Just det. Det ska finnas en banjo också, men det ser jag typ ingen sån här skugga av. Så att banjon ska väl ligga här. Så att ja, nu har jag samlat banjon, boken, statin och orben, så har jag chans att ta emot GLaDOS föremål och det är den här kulan. Och jag skulle gärna vilja ha GLaDOS här för att det ger mig ett portal skin. Det ger mig liksom en dräkt att ha i Borderlands 2 till min favoritkaraktär i Borderlands 2 som är Assassin. Så att då får jag lite så här robotliknande kostym från Portal som är Portal-inspirerad. Så det skulle vara skitkul att spela med den faktiskt. Så att ja, vi kommer köra på det. Vi kommer att klara ut det här spelet i... helst innan jag börjar med Borderlands 2. Men vi kommer också spela Call of Duty, Black Ops 2, vi kommer att spela Killing Floor. Och så har vi ett nytt spel som inte är sådär jättenytt, men ja, i alla fall nytt för mig och kanske nytt för er, som heter Bloody Good Time. Men jag tror att vi kommer att spela Killing Floor lite mer nästa vecka. Och så får vi se hur mycket jag hinner med helt enkelt. Men ja... Tack så mycket för att ni tittade och så hoppas jag att vi ses en annan gång. Prenumerera gärna för så att du inte missar någonting. Gå med i vårt drakgäng så att säga. Mitt namn är Nils-Ugrenex. Tack så mycket för att ni tittade. Gilla den här videon. Lämna lite kommentarer där nere. Lämna också förslag på spel jag kan spela. Ja, mer videos kommer säkerligen imorgon och nästa vecka. Så att fortsätt med mig, prenumerera, gilla och lämna en kommentar. Så ses vi. Ha det gött. Hej!